Livets Gud, tillsammans med Maria väntar vi på barnet som ska födas. Vi prisar dig som låter stora ting ske. Hjälp oss att som Maria vila i tillit, tro på dina löften och övervinna all rädsla. I Jesu namn. Amen. Vi samlas till helgmålsbön här i Skutskärs kyrka inför den fjärde söndagen i advent, som också är julafton. Vi kommer att fira jul här i församlingen på flera olika sätt och på flera ställen. Klockan 9 i Skutskärs kyrka den 24 december blir det en finskspråkig julbön. Klockan 11 blir det också en julbön på svenska i Skutskärs kyrka, och klockan 12 blir det julfirande i Johannesgården dit alla är välkomna. Klockan 22 på kvällen blir det midnattsmässa här i Skutskärs kyrka, och klockan 23 blir det musik i julnatten i Marma kyrka. För den morgonpigga är det julotta klockan 6 den 25 december, juldagen, i Älvkarleby kyrka. Och på annandagen den 26 december är det högmässa klockan 11 i Älvkarleby kyrka. Vi lyssnar till den episteltext som tillhör fjärde söndagen i advent. Den söndagen har temat Herrens moder. Texten, den är hämtad ur Romarbrevet. Kristus är slutet på lagen, så att var och en som tror kan bli rättfärdig. Ty om den rättfärdighet som lagen ger, skriver Mose, den människa som håller buden ska leva genom dem. Men den rättfärdighet som tron ger säger, fråga inte i ditt hjärta vem ska stiga upp till himlen, det vill säga för att hämta ner Kristus, eller vem ska stiga ner i avgrunden, det vill säga för att hämta upp Kristus från de döda. Vad säger den då? Ordet är nära dig, i din mun och i ditt hjärta. Det vill säga trons ord, det som vi förkunnar. Ja, ordet är nära. När vi välkomnar Jesus nu, redan imorgon, då är han inte långt borta. Han kommer inte någonstans i fjärran, eller i en annan tid eller på en annan plats. Det är här, och det är hit han kommer. Maria säger i sin lovsång i Lukas evangeliet, stora ting låter den mäktige ske med mig. Och det här, det gäller även oss. I en värld där kaos och ondska tidvis verkar ta över allt för mycket, väljer Jesus att födas. Inte långt borta, inte om en lång tid, utan alldeles snart och alldeles nära. Vi ber tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.
Israel.